ADHD tips 53. Idag kommer jag prata om någonting som faktiskt är ganska jobbigt och tufft. Det handlar ju om barn som mobbas, men också barn som faktiskt mobbar. Jag har ju suttit ibland på våra attention-träffar där det suttit en förälder som fullkomligt lider för att deras barn blir så hårt mobbat i skolan. Och ibland har det hänt att i samma anhöriggrupp så sitter den vars förälder då, eller föräldern till den vars barn faktiskt mobbar andra barnet. Och när vi sitter där, det blir jäkligt tuff stämning. För båda lider. Mest såklart den som faktiskt blir drabbad. Men någonstans så är det ju så här att den som mobbar mår inte heller bra. Och varför den inte mobbar, det vet vi inte. Men jag har själv varit med om tillfällen när man känner sig något sådär, man får inte riktigt vara med eller någonting. Och den pyttelilla känslan man kan ha känt, den är fullkomligt vidrig. Så tänk dig att ta den lilla känslan som du kan känna någon gång, ibland ett sting av avundsjuka att inte få vara med eller någonting. Och så tänker du den varje sekund, varje minut, varje dag i kanske hela din grundskola. Det kommer att forma dig och det kommer att göra ont. Så vi får inte låta barn bli mobbade. Och vi får inte våra barn bli mobbade. Vi behöver vara superstarka och tuffa när vi säger till. Och vi behöver skolans hjälp i det här. För att om inte skolan gör någonting på plats, då blir det som att vi tillåter det. Och det är inte okej. Så när min äldsta gick i skolan så var det jättemycket som hände. Men vi hade ju lärt att liksom, så fort det är någonting, gå till liksom högsta ort. Och det gjorde Victoria. Hon gick direkt till rektorn. Så fort det var någonting så gick hon till rektorn och berättade vad det kunde vara. Men jag har en liten lista här vad jag brukar säga till föräldrar. För det är så jag gjort själv och det har funkat väldigt väl utan att vi har liksom eskalerat situationen. Så först och främst, när något händer så skickar jag ett mejl till alla berörda parter. För ofta när det gäller i skolan då. Jag skickar faktiskt mejl så att det är samma mejl går till rektor. Det går till biträdande rektor. Det går till skolkurator. Gärna om det finns en adress till en skolpsykolog. Mentor och klasslärare. Lite beroende på då ålder och om det är grundskola, gymnasium eller vad det är. Så att jag ser till att alla får mejlet. Det är en offentlig handling. Men jag undviker att skriva då kanske den andra personens namn. Vårt namn går bra och sådär. Men jag hänger inte ut någon. Och så begär jag ett möte med alla berörda parter. För jag tycker det är viktigt. Det har hänt att ingen vill komma. Det har hänt att mitt barn har varit den som har utsatt någon annan. Det har också hänt fler gånger att det varit tvärtom. Men jag försöker få till ett möte. Jag skickar också med, om det har varit så här lite nätgrejer. Jag skickar med skärmdumpar. Anteckningar och datum. Om det är så att jag hört saker tidigare. Jag skriver ner sånt där. Men det är för att jag är lite nördig. Jag har en 5-årsdagbok hemma som jag fyller i varje dag. Vissa små grejer. Vilket gör att jag faktiskt ganska snabbt kan gå tillbaka. Det är ingen stor grej. Men om det har varit någonting. Jag är också väldigt, väldigt tydlig. Jag försöker att undvika mina personliga åsikter. För de är ju ganska kraftiga. För det gäller mitt barn. Så jag försöker bara att vara väldigt så här, faktamässig och personlig. Liksom, eller opersonlig. Så att, det liksom, så att det inte blir för obehagligt. Så att vi ändå kan liksom mötas. Men när vi sen möts. Då kan jag uttrycka min oro. Ilska. Förtvivlan. Alltså de känslor jag har. Men då kan man ta hand om det i rummet på ett annat sätt. Men det jag också faktiskt skickar med i det här första mejlet. Det är frågan. Vad kan vi som föräldrar göra fram tills mötet då? Om det till exempel är så att vårt barn har blivit mobbat eller är den som mobbar. Vad kan vi göra? Och hur tycker ni att vi ska prata med om vad som har hänt? För det är inte alltid att man riktigt vet vad ska jag säga till mitt barn? Ska jag skälla ut det eller ska jag liksom
bara sitta och tycka synd om, eller vad faktiskt ska jag göra? Så att, jag tycker att det är viktigt att man liksom får igång det där. Och det har faktiskt hänt vid tillfälle, för det var 4-5 man där, alltså de är ju inte så himla gamla, men det var liksom ett ständigt pågående krig mellan en person och Victoria, så att jag kände bara så, nej, det här funkar inte. Så jag ringde faktiskt upp föräldrarna, som också fanns i vår föräldragrupp i Attention, och så sa det, vi måste ses. Och då gjorde jag så. Jag tog med mig bullar, jag tog med mig saft, jag kollade vad som var lite favoritbullar och saft, så jag kommer över, jag vill bara snacka. Och så tog jag med mig Victoria och så åkte vi över. Och så fikade vi. Och så fick jag ändå höra liksom av den andra föräldern, hade sagt det om deras barn, att hen hade sagt det, att kommer den föräldern komma hit och skälla ut mig nu? Och då hade ju mamman då sagt det, att nej, det kommer hon inte. Hon vill bara prata lite och bjuda på dina favoritbullar. Så då vågade hen vara med, och vi hade faktiskt ett jättefint möte. Vilket också gjorde att den här lilla parven liksom sa det så här, jo, jag har ju läst din bok, Jippi, jag har ADHD, och ja, jag håller väl lite med där, att det, ja, jag kanske också har det. Så att det blev så himla, himla fint. Men sök hjälp, sök stöd, gör fort, vänta inte, och ta hand om dig. Ha det så himla bra.